En leksak. Ett intresse. En passion för miljontals entusiaster. Magin i vad man kan skapa av till synes anspråkslösa klossar slutar aldrig att imponera. Vi har samlat landets bästa legobyggare för att göra upp i en tävling utformad att pressa fantasins gränser. Lego är någonting som har haft en väldigt djup koppling till mig när jag växte upp. Allt ifrån konstnärliga mästerverk till häpnadsväckande konstruktioner. Jag har sett tekniska genidrag och arkitektoniska finesser. Du skämtar! Tävlingen leds av mig, Mauri. Det är slående. Och vid min sida har jag en expert. Vår Brickmaster som följer varje steg de tävlande tar. Den verkar inte hålla ihop. Så jävla bra. Det är 1 timme kvar! Men vad krävs för att tituleras mästare? Det är inte bara en skön stund där du bygger Lego. Det är ju faktiskt en tävling. Ja. Det här är skapande med oändliga möjligheter. Det är blod, svett och tårar. Alltså. Vi har ju märkt vilka otroligt duktiga byggare det är. Så glöm allt du trodde du visste om Lego. Det är så kreativt och det är så genomtänkt. Misslyckas en gång, då är man borta. Nu börjar sökandet efter Sveriges första Lego-masters. Är du nervös? Jag känner mig lite nervös. Det kommer att gå bra. Har vi någon status på deltagarna? Är de mickade och klara? Ja, vi är redo. Gör det? Ja, bra! Välkomna! Wow. Riktigt snyggt. Häftigt. Oh shit. Vilken upplevelse det är att kliva in i studion första gången och se allting. Shit vad stort det är. Det är både kul, nervöst och spännande allt på en och samma gång. Precis som man hade hoppats att det skulle vara. Man blir superpeppad. Välkomna ska ni vara till Lego Masters Sverige! Ni har just klivit in i Sveriges i särklass största tv-sända Lego-tävling. Ja, det är i och för sig den enda. Men, Allt är relativt. exakt. Jag heter Mauri och det är jag som ska leda er genom den här resan. Jag är otroligt nyfiken på att få se vad ni kommer skapa här framöver. För ni som står framför mig är några av Sveriges absolut bästa legobyggare. Som ni ser är jag inte betrodd att göra de här bedömningarna själv. Därför är jag otroligt glad att jag vid min sida har vår Brickmaster Magnus. Det här geniet som vanligtvis är designchef på Lego. Men nu är han utlånad till oss för att se vad ni går för. Magnus, du som är vår domare, vår Brickmaster. Vad kommer du titta på under tävlingen? Jag kommer att bedöma utifrån 3 kriterier. 3 saker som ni alltid måste tänka på. Jag vill se kreativitet. Jag kommer att titta på hur tekniskt duktiga ni är. Och sist men inte minst så vill jag se en story. Att ni berättar en historia med det ni bygger. Och ska man klara sig bra i den här tävlingen så måste man bemästra alla 3. Det ska bli spännande att bli bedömd av Magnus. Också lite nervöst såklart. Ja. Det är väldigt sällan någon bedömer det vi bygger på det här sättet. Han designar ju sånt som vi köper liksom. Och på något sätt få möjligheten att bedöma av ett proffs. Ja, det är jättecoolt. Om 8 veckor kommer ett lag stå som Sveriges första Lego Masters. Om vi vinner Lego Master, då får vi som en etikett att vi är bäst. Ja, det där är slutmålet. Vilken trofé! Ja, den kunde jag ha gjort själv. Ja, den var ju ganska maffig att ha stående i legorummet. I legorummet? Jag skulle Ja. sätta det på en egen liten pedestal i entrén in i huset. Ja, på precis. Gården. Och så. På gården, upplyst. Ja. Det kunde vara något. Frågan bara, vem ska ha den? Börjar ni bli nyfikna på er första utmaning? Ja! Bra, kom.
luften. Det är så fint med trans. Nu blev jag svettig faktiskt. Ja, verkligen. Nu ska vi bygga hus. Ja, utan tvekan. Ja, och troligtvis så ska vi bygga ett stort och högt hus. Ja. Rätt bra höjd på det. Terrasser. Snyggt. Jag älskar att bygga hus. Det här känns som en bra första start för mig och Jocke. Det finns 16 kvarter i den ofärdiga staden. 8 kvarter har ännu inte påbörjats. Det här blir er utmaning att färdigställa vårt megacity. Låt fantasin flöda. Jag vill se era personligheter komma fram i det ni bygger. Ni får göra precis vad ni vill för att maxa den här staden. Det här är inte bara er första utmaning, utan kanske också er allra viktigaste. För idag tävlar ni om någonting stort. Idag tävlar ni om den gyllene biten! Den gyllene biten kan bli er räddning. Ni kan använda den när ni vill och den håller er säkra från eliminering. Men den är bara till låns. Så tänk igenom noga när ni använder den. Den ska vi ha. Ja, utan tvekan. Det är inte bara en skön stund där vi bygger Lego. Det är ju faktiskt en tävling. Ja, nej men exakt. Och vad gör man med tävlingar? Man tävlar om att vinna. Man vinner dem. Ja. Mikael, man vinner dem. Bakom oss hittar ni Legogruvan. Den innehåller, håll i hatten, 2,5 miljon legobitar. Ni har 14 timmar på er och den tiden börjar om 3, 2, 1. Kör! Färgsorterat. Det är fint det. Det är uppskattat. Här har vi dina grejer. Det är fantastiskt att se. Alltså. Det är som små godisburkar som man bara vill stoppa ner. Man vill vara överallt samtidigt. Såna här. Jag plockar på en strax. Jag tror att vi måste liksom variera fasaden för att få liksom dynamik. Så att man kör liksom fönster och så bricks och fönster. Nu gäller det bara att man hittar bra story här. Jag vet inte om det är det som är lite viktigt. Vi kör att det är som 3 tidsperioder. Att bygga något sånt här stort är ju ofta en grej man gör över flera månader. Nu har vi 14 timmar, så nu är det hastighet som gäller. Sätt igång, spring in i gruvan, hämta bitar. Plocka och se vad du får ihop. Upp på höjden. Det är ju staketet längst ut. Så kör vi det bara i utkanten så, eller? Kanske lite mer marginaler fram. Vi kan ha någon blomsterrabatt eller och lite sånt där utanför, va? Vi ska bygga hus och byggnader. Värsta jag vet. Sämsta jag vet. Jag har så lite erfarenhet av att bygga hus och jag vet faktiskt knappt hur många våningar man hinner bygga på den här tiden eller vart vi börjar för den delen. Så att det här blir ny mark. Ja, ska vi gå och plocka gröna klossar då och börja bygga? Ja, 14 timmar för ett bygge, det är otroligt lite. Alltså, jag har byggt byggen som har tagit 4 år. Så 14 timmar är ju som en fikarast. Alltså det ska ju vara en bit av en megastad, så vi måste ju tänka stort och högt. Det är jag som är Emma. Det är jag som är Eva. Och tillsammans är vi de coola konstnärerna. Vi har känt varandra ganska länge och Emma är lite som en syster för mig. Vi är nördiga och vi tillåter att vara oss själva i vår nördighet. Det vi ska bygga nu är barnens dag i Megacity. Det kommer vara hoppborg, sockervadd, ballonger. Barnen, de gör massa tok. Vi måste sälja godis. Och så måste vi ha ponnyridning. Ponnyridning, of course. Ja, men det här kan nog bli bra. Nu är vi igång. Nu kör vi. Vad känner du? Det är superspännande att få se dem börja och få upp sina idéer och sätta upp de första klossarna. Det är jätteroligt att se. Vad blir deras största utmaning? Den största utmaningen är såklart att tiden är knapp. Det låter väldigt mycket, 14 timmar, men det är det inte. Men de är duktiga byggare, de är Eiffels allihopa. Och det kanske jag ska förklara för dig. Jag ser dina blanka ögon. Ja, vad betyder ett Eiffel? Eiffel betyder adult fan of Lego. Jag skulle kunna göra en hel ordlista
med bara legoord och legoförkortningar. En av förkortningarna är SNOT. Och det betyder That's Not On Top. Det vill säga att man ändrar riktning på bitarna på byggandet under byggtiden. Och sen har vi NPU. Det betyder Nice Part Usage. Det är när man använder bitar som inte är tänkt till det som det ska vara. Och sen så har vi Tiles. Det är en platt legobit med pluppar på. Nej, det är det inte. Det var bra. Det är en plate. Ja. Tile är blank. Ja, blank. Ja, jag blandar ihop det i huvudet precis. Men jag tänker att vi har det här gamla huset. Det är liksom den gamla staden. Och sen håller vi på och bygger om med det här nya, moderna. Och sen har vi tågstationen i mitten som är liksom men centerpunkten för det gamla och det nya. Jag är Daniel. Och jag är Joakim. Och tillsammans är vi Duo med Kloss. Vi känner varandra inte sedan tidigare. Det ska bli riktigt kul att göra den här resan ihop. Vi har en plan. Vi kommer fylla hela våran platta med detaljer. Men vi måste också bygga på höjden utan att brista på detaljerna. Huvuddelen, som det egentligen var en gammal stationsbyggnad. Som det nu börjar bli populärt att bo i, så har man byggt ett nytt stort hus. Och det är kring det hela kvarteret som den här historien ska vara. Vi höjer upp golvet så att man kanske... Och då kan man få trappor som går neråt. Så då kan det kännas lite mer naturligt att det går ner till tunnelbanan. Yes, vi fortsätter. Ja. Kan jag få allas uppmärksamhet? Ja. 2 timmar har gått. Jag har nu 12 timmar kvar. Okej. Vad är viktigt att tänka på idag? Det viktigaste är ju att de har en plan från början. Att de vet vilken historia de ska berätta och hur de ska bygga den. Tänka Megacity. Hur kan vi få det här att bli superfett? Gud vad du inte bottnar i att säga superfett. Lite för gammal för det. Jag skulle vilja säga att det är du som är för ung. Ja, det kanske är 90-tal mer. Absolut 90-tal. Hans och Robert. Tjenare! Kan du lista ut vad det här är? Du borde göra det. Borde jag det? Tror du överskattar mig en smula här? Titta på färger. 3 nivåer som ser ut så här. Ja. Så kan man, har vi en cylinder så kan man vrida. Så kan man Är det en sån... Ja. Det är precis en... Det är jag som är Hans. Det är jag som är Robert. Och tillsammans är vi Norrlandsdivisionen. Vi är riktigt stora Lego-fans. Och jag är samlare av rang. Jag har ett eget museum där vi visar upp massa Lego-byggen. Vi har haft utställningar över hela Norrland. Och nu är det dags för oss att sprida Lego-evangeliet i Sverige. Ja. Nu kör vi. Ett hus som inte försvinner bland de här andra höga husen. Så det måste vara ett hus som är lite högre. Komma upp på höjden och där göra någonting som är iögonfallande. Och jag kommer kunna stå och... Ja, du är den enda som kommer att nå. Det är bra? Ja, jag tror det. Jag tror det ska vara 8 på ena sidan och 2 på den andra. Här står ni i Brickbit. Här står vi. Tjena! Gotlänningarna, det är ju båda va? Jo. Det är tydligt. Har ni känt varandra länge eller? Vi har känt varandra sedan sommaren 92. Blir det. Det känns som en spännande historia. Hoppas vi inte blir avbrutna för reklam. Allihopa! Vi är tillbaka! Svag applåd. Kom igen! Vi är tillbaka! Heja, heja! I den här megastan så finns det ett litet torp med en gubbe som inte vill flytta därifrån. Alltså här står vi nu och ska bygga ett jättebygge ihop i Megacity. Jag känner att det här kan gå precis hur som helst. Okej, vi röjer den här då. Just nu dividerar vi ju om, har vi tid att stoppa upp och integrera teknik i detta bygget eller inte. Men om vi tänker att det här är en axel då? Den går så här. Min känsla är ju att vi har inte tid att bygga in tekniker i gräsmattan just nu utan vi behöver komma upp på höjden. Men teknik är ju det du är bra på så att det kan bli värt det på slutet. Ja, men vrider på den här. Det är det värt. Vi tänker till på det. Bra. Det är jag som är Rickard. Och det är jag som är David. Och tillsammans är vi 2 små blå. Klossar.
Viktigt för mig att få in så mycket humor som möjligt i mina byggen. Jag gör gärna karikatyrer och roliga personligheter. Min styrka är tekniska byggen. Ju fler rörliga delar, desto bättre. Jag gillar när det blinkar och rör sig. Vårt bygge handlar om Gunnar, både David och min farfar heter så. Gunnar bygger upp sitt torp till en torpskrapa där han bor med hela släkten och flyttar in alla han känner. Typ så här, insjunket, någon halvstad. Okej, Magnus, hur tycker du att det går? Jag tycker att de flesta har kommit igång bra, men jag är lite orolig över några lag, över att de inte riktigt har kommit loss. De har inte fått upp någon höjd än. Och vi pratar Megacity, så de måste sätta fart. Hur verkar det gå för Emma och Eva? Emma och Eva, de har börjat få lite höjd på sina saker, men deras största problem är att de har en historia som handlar om barnens dag, men deras huvudobjekt är ett hyreshus. Så att jag skulle gärna vilja säga att den här storyn också finns i huset, inte att det är två separata saker. Petter och Mattias, Daniel och Joakim har lite samma problem. Att de har kanske inte så mycket historia, men de pratar mer om stadsplanering egentligen. Att gamla hus blir övertagna av nya hus, men det är liksom ingen historia, inga roliga Det är väl jättekul med stadsplanering? För vissa är det säkert det. Det här kanske inte är rätt tävling för stadsplanering dock. De får spara idén till nästa säsong av Stadsplanering Masters. Ja, precis. Den ser vi fram emot den också. Om vi gör hörnen likadana, då gör vi inte hörnen likadana. Då sätter man dem bara så här. Knirk. Jag heter Petter. Jag heter Mattias. Och det är vi som är Legogubbarna. Från Gotland. Jag och Mattias har känt varandra i snart 30 år. Och det är ju faktiskt längre än vad vissa av de andra deltagarna har levt. Man kan säga att Petter har varit en förebild för mig i just att visa att man kan bygga Lego som vuxen. Det händer att vi får lite gliringar, att vi bygger med Lego. Men visar man bara en bild för någon, då blir det tyst. Att vara med i Lego Masters är ju nog topp 3 i livets höjdpunkter för mig. Precis efter bröllop och barn. Ja, det får stå för dig. Vår story i det här bygget är ju en kulturhistorisk vandring. Vi börjar ur 1800-tal, sen dog den eran och kontorskomplexen reser sig. Sådär ja. Ja! Mauri, var är Emma? Är Mauri här? Herre, kom! Jag säger så här, om inte jag kan få hit en pall snart så får du bygga klart det här tornet. Och skulle du känna dig trygg om jag bara tog över och byggde klart det här? Absolut. Alltså du är ju så förtroendegivande. Senast du var här och nästan visste vad Rubiks kub hette. Det var förtroendeingivande. Men okej, jag ska se om jag kan gå och lösa en pall åt er. Lös en pall. Det vore jätteuppskattat. Då blir det, om man har 2 utanför där, då blir det 2 utanför. Det blir perfekt så ju. Ja, men det, vi kör på det. Det som jobbigast just nu är att vi har ingen aning om hur mycket tid allting tar egentligen. Nej. När man bygger själv hemma, sitter man och bygger tills man inte har mer tid. Nu ska man liksom försöka tidseffektivisera varje moment också. Nu har vi ett moment som vi har koll över på. Och sen ska vi fortsätta med nästa moment. Och det vet vi inte hur lång tid det tar. Och sådär. Så att vi tar ett snäpp i taget hela tiden. Oj, kolla. Så här ska det vara. Ja, men Jesus, alltså, det där är ju ett muskelberg. Ja, vårt megacity är ännu inte så mega. Nej, men det byggs uppåt i alla fall. Ja, Så. ja, men precis. Och vi har någon sorts tanke är att det ska på en balkong. Här uppe bor liksom societeten. Och sen högst upp finns det då ett oj, hej upp. Ja, den kan vi inte köra. Ja, men exakt. Men vindkraftverket ska snurra i alla fall i slutändan i tanken. Precis. Jag heter Stefan, det här är Mikael. Och tillsammans är vi The Comic Book Guys. Vi träffades i en liten Lego-butik för cirka 5 år sedan. Sen dess har vår vänskap vuxit tack vare vår kärlek till serietidningar och film. Och vi är grymma på Lego också. Fast with great power there must also come great responsibility. Till Megacity ska vi bygga en soptipp. Ur den här soptippen reser sig sakta ett myllrande liv. De rustar upp, de kommer högre och högre upp. Och det kanske blir en litet glapp däremellan. Ja. De som har det lite finare tycker inte om de som är lite smutsigare där nere. Hej. Hej. Hur ska ni få det här stabilt?
säga att det är rätt stabilt. Okej. Så ni tänker ju helt enkelt att det här blir en ganska stor struktur och så förstärker ni efterhand under till Man kan säga så. precis innan det ramlar eller förhoppningsvis. Exakt. Det är en form av gambling från början att inte bygga en fyrkantig kloss som reser sig ur marken utan att gå på det här med lite okonventionella sättet. Jag tror att det kan bli ganska fräckt. Hej! Hej. Hur går det? Det går ganska bra tycker jag. Historien Barnens dag, hur ska ni spegla det i det här huset? Har ni tänkt? Så jag tänker, alltså det är i city, så att det händer här. Så det, alltså hus finns ju i stan liksom. Ja. Och sen att vi vill få med... Vi har väl inte riktigt tänkt på det du undrar över. Ja, det är lite därför jag undrar också. Jag tänker att ni har ett bra tema. Och hur vill ni maxa det temat i det här bygget? Kan Barnens dag finnas överallt? Ja. Lycka till! Ja, tack. Idag kan vi komma på 8 olika placeringar, men det är bara första platsen som räknas för att få den gyllene biten. Hörrni, nu har halva tiden gått. Ni har 7 timmar kvar. Nu kör vi! Hämta lite bitar. Jag måste ta ner den. Jag är lite orolig för det är så litet liksom egentligen. Och alla andra är jättestora. Ja, men nu när vi står här med en gräsmatta och en husgrund och en halvfärdig fasad så det känns lite stressigt för man kollar omkring och ser att alla andra har ju kommit upp en bra bit på vägen. Det kan ändå vara bra att vi kanske gör någon lista eller någonting på vad vi har kvar, hur mycket tid vi tror det tar. Jag tror det här kommer bli väldigt tufft. Jag är väldigt orolig för David och Rickard. De ligger riktigt långt efter. Jag ser en liten kulle, en grund, kanske början på ett hus. Jag är superorolig. Vad har vi kvar då? Vi ska bygga fasad. Ja, fasaden måste vi ha. Tak ska vi ha. Tak. Det är ju lite utveckling där vi måste göra hur det ska se ut och så. Det är Megacity. Det är Megacity och de är inte i närheten av Mega. Vi har valt en avancerad teknik för den här fasaden på huset för att sticka ut i den här megacityn. När jag tittar runt det rummet och vi har fått upp lite höjd på vårt bygge... Vi borde fixa detta ändå på tiden. Hej! Hej, chefen. Nu börjar det hända någonting. Ja. Nu betalar det sig att ha planerat förhoppningsvis. Så nu tror vi att vi kommer få lite volym ganska hastigt. Och det behöver vi, för vi har jättemycket detaljarbete vi tänkte jobba med. Vi har gjort ett tidsschema här. Och ni har tidsschema? Ja. Och lyckas vi med det bara så kommer vi fixa detta. Jag ser utedass här 60 minuter. Det tycker jag är rimligt för ett utedass. Ett utedass med ambitioner helt enkelt. Ja, det ser jag fram emot. Exakt. Lycka till. Tack. Det behöver vi göra. Jag tror vi kommer klara det här. Jag tror det också. Vi håller oss till planen så kör vi det. Hur går det för vårt gäng här bakom oss? Jag tycker att det börjar hända grejer. Eva och Emma, de har ju börjat tänka om, vilket jag är jätteglad för att de hade en bra grundidé, men de kanske gick lite vilse där, men nu är de på rätt spår igen. Stefan och Mikaels soptipp, den känns lite gänglig. Stefan och Mikaels soptipp är riskabel. Jag är mycket orolig. Det är svajigt, det är instabilt och de har inte kommit så högt. Så ska de högre upp så måste de bygga ett bättre fundament. Vilka är du mest imponerad av så här långt? Just nu så är det Hans och Robert. De har byggt någonting som jag aldrig sett något liknande. Rubiks kubhus. Det är väldigt grafiskt, det är väldigt fräckt, det är visuellt. Jag älskar det. Jag uppskattar att du använder ordet fräckt istället för sjukt fett. Det klär dig mycket bättre. Jag tycker ju Robert och Hans har något coolt på gång. Va? Vi har något coolt på gång. Jag blir så här sugen på att börja vrida på den. Ja. Hej allihopa! Jag har lite information till er. Det är 5 timmar kvar. Och för att göra er lite mer peppade på de 5 timmarna så tog jag med en referens. Från ett annat kvarter i Megacity. Vad väntar ni på? Kör! Ja, det kommer. Ni har 5 timmar. Ja, men det är lugnt. Det är lugnt. Det är lugnt. Bra. Självförtroende, det behövs. Ja, vi är väl kanske. Hans referens var väl här kanske, något sånt.
Så höjdmässigt tror jag vi har det. Det är bara frågan om vi hinner göra något snyggt av allt. För om man inte får det snyggt där uppe så vill man kanske hellre ta bort det. Jag heter Peter. Jag heter Emil och vi är Knights of Historica. Vi kompletterar varandra riktigt bra som byggare. Peters raka arkitektur och kärlek till steampunk kombinerat med min organiska natur kommer ge en wow-känsla, tror jag. Vi ska bygga en stadskvarter i olika etapper, olika terrasser. De nedre delarna är liksom mer förfallna medan de övre delarna är mer fina kvarter. Hans! Ja? Ta med det gröna cheeslopes. Du behöver mängder. De är rakt fram där. Crap, den är för lång. En kort, en lång, en pyramid, en stång. Hej, dingelidong. Kan du den? Nej. Nu börjar de ta slut. Vilka då? Räckena. Aha. De räcker inte till. Jag heter Sara. Och jag Leonard. Och vi är de glada bitarna. För oss är det jätteviktigt att vara roligt. Ja, vi sjunger, vi skrattar, vi har väldigt roligt tillsammans. Min styrka är att hitta de tekniska lösningarna och Sara säger att hitta de estetiska detaljerna. Jag inspireras av arkitektur och hemma bygger jag drömhus som jag själv skulle vilja bo i. Vi drivs av att inspirera andra. Ja, alla, både vuxna och barn. Vi ska bygga medicinskt forskarcentrum. En putsad fasad, en vacker sida. Och sen på andra sidan lite mörkare, någonting skumt som lurar. Akta oss så legogubbarna inte får svindel också. Ja, vi ska väl inte stressa upp dem i onödan när tiden börjar sina, men det är väl lika bra att göra dem medvetna kanske om att det bara är en timme kvar. Va? Det hade väl varit schysst. Ja. Det är nu en timme kvar! Du, hämta cheeseplates 2. Lät det värre än det var? Ja, det gick bra. Nu är fokus... Få upp våningarna. Precis, få upp våningarna. Och känna att det faktiskt står stadigt nog. Den här känns inte alls bra just nu. Det svåra med vårt bygge är ju just nu att få det stabilt. Fattar inte varför den inte sitter fast. Även fast hållfasthet inte är en del av kriterierna så är det ju en viktig del för att kunna bli bedömd i slutändan. Men exakt. Ligger det på golvet så kanske bedömningen blir lidande. Nu är det väldigt stressigt kan jag säga. Så svettig nu. Nu börjar det närma sig slutet. Det gäller att få färdigt storylinen. Ju färre minuter är kvar, ju mer stressad blir jag. Det börjar se färdigt ut, men det är nu man hittar alla de där små detaljerna som man också skulle vilja få med. David, nu får du komma hem. Tack. Vi har kvar alla legogubbar att bygga. Hur går det, Stefan? Hur det går? Ja, kommer det någon vart? Lite stressigt. Hallå! Nu är det 10 minuter kvar! Skynda! Inga minifix på balkongerna. Vi är tvungna att lyfta in mer scener i huset. Alltså shit. Ja. Det är lite stressigt att huset inte är färdigt än. Jag är svettiga. Vi hinner inte plocka fler bitar. Vi får ta det vi har och så kör vi med det. Nu är det 5 minuter kvar! Nu måste ni börja avsluta! Oj, han ligger nere. Nu är det 1 minut kvar! Okej, ska vi börja rulla då? Kör vi? Jag kör bara. Kör. Alltså innerst inne så är jag inte orolig att det ska ramla. Men på grund av att alla andra är så oroliga så smittar det av sig. Alla tittar på en som att den kommer åka i backen. Den kommer åka i backen. Oj. 30 sekunder! Skynda er! Kom igen! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
klarar det! Yes! Så jäkla skönt att vi är klara nu. Ja, gött. Ja. Och att se alla husen komma ihop tillsammans och hela det kvarteret. Det är ju sjukt häftigt. Det är 8 fantastiska byggen. Det är helt omöjligt att veta hur vi ligger till. Jag hoppas att vi får lägga vantarna på den gyllene biten. Vilka byggen, vilka prestationer ni har gjort. Jag är otroligt imponerad, även om jag inte kan så mycket om Lego som ni förstod. Som ni vet är det inget lag som lämnar oss idag. Idag tävlar ni om immunitet. Jag vill vinna. Du vill vinna tävlingen? Jag vill vinna tävlingen. Jag vill också vinna tävlingen förstås. Vi har ju märkt vad vi tävlar mot. Ja. Vilka otroligt duktiga byggare det är. Men jag vill fortfarande vinna tävlingen. Självklart. Jag vill vinna. Vill. Ja, och då är det dags för sanningens ögonblick. Och vi börjar med att kalla fram Petter och Mattias. Yes. Här har vi ett kvarter som ursprungligen bestod av en U-formad byggnad. Vi vet inte riktigt vad de har använts till. Lokstallar eller något sånt. Sen gick tiden och då rev man mittendelen här för att smälla upp den här bankbyggnaden. Och nu för tiden så har man insett vikten av stadsodlingar. Och som man ser här, en vanlig dag. Det är bara det att på förskolan Krabban så har ett av barnen fått för sig att springa efter katten som klättrar upp i trädet, som sprang vidare upp för trädet och helt plötsligt nu står lite vanskligt till där uppe. Sen har vi också en liten feature som rör sig, såklart. Och det är en vindmolla där uppe. Ja, Det är en otroligt rolig kattidé tycker jag. Och jag är glad att... Du skrattar, vad det är dåligt. Nej, de har byggt i 14 timmar och du gillar katten. Tur att jag gör bedömningen. Kör du. Jag tycker att ni har gjort ett fantastiskt visuellt och tilltalande scenario här. Både byggtekniskt men också hur det liksom ser ut med den här trädgården inuti som sedan går upp i höghuset. Det jag kanske tycker att ni har glömt och som ni bör tänka på nästa gång det är att historien saknas helt inuti det här huset. Det är lite sterilt och dött, men mycket bra jobbat. Tack. Applåd för katten. Jag känner mig nöjd. Jag är jättenöjd. Alltså under den här tidspressen och med det material vi har. Och jag har ingen ursäkter. Nej, lite så. Stefan och Mikael. Börjar bara känna handsvettet rinna ur händerna. Jag vill höra vad han har att säga och jag hoppas att det är riktigt bra. Vi har bara fått kommentarer än så länge att den skulle åkt i backen och den har inte det. Så jag hoppas att man åtminstone får någon kommentar att den inte gjort det. Ja! Stefan och Mikael. Jag vill höra vad han har att säga och jag hoppas att det är riktigt bra. Vi har bara fått kommentarer än så länge att den skulle åkt i backen och den har inte det. I den här delen av kvarteret så har ju då massa sopor staplas på varandra så det har blivit lite av ett sopberg. Och folk som har känt av lite av bostadskrisen som finns har börjat bosätta sig i olika containrar och lite andra miljöer som finns runt omkring. Men sen är det en grupp av dem som då inte riktigt var nöjd med soplivet så de bestämde sig för att bygga uppåt. Så det är något av en klassresa här från det absolut lägsta upp till liksom de lite rikare. Här har de sitt egna samhälle som drivs av vindkraftverket och sådär. Och de vill absolut inte att smutsen ska ta sig upp på samma sätt som de en gång tog sig upp. Jag har egentligen bara en fråga. Varför ligger det en apelsin där? Det är en pizza. Det är en pizza. Ja. Om du kollar uppåt så finns någon liten ordvits här någonstans. Så att det är någon som lägger en pizza helt enkelt. Det är... Jag är superglad att stå här och inte stå här med en hälften av det här. För jag var så orolig i början. Jag vet fortfarande inte riktigt hur ni lyckades få det till att hålla. Men allting hänger ihop så fint. De här gamla grejerna i den här soptippen som sedan kommer upp. Och jag älskar den detaljen för att den binder samman
hur det här hänger ihop. De tar de gamla grejerna, de tar upp dem med kranen och de målar om dem och skapar sin nya värld där uppe. Så jävla bra. Jag måste också ge lite extra poäng för några små fina detaljer. Den här bilen som är halvt begravd i smutsen. Den här personen som mår lite illa och ordvitsen som Mauri kanske nu har förstått. Det finns många små fina detaljer som jag uppskattar. Otroligt bra. Det känns jättebra. Det är lite pirrigt faktiskt. Ja, men verkligen. Det lät väldigt positivt i alla fall. Emma och Eva. Här är det barnens dag. Och då börjar det på markplan. Ganska ordning och reda, det är lite hoppborg och godisstånd och sånt där. Och sen tyckte barnen att det blev lite tråkigt så att de har tagit sig upp i huset och börjat göra massa saker utan konsekvenstänk. Det är mat, det är lek, det är sång, det är dans, det är övertagande av det här huset. Och det är en jätterolig historia ni berättar. Sara och Lena. Vi har byggt ett medicinskt forskarcentrum och här pågår massa spännande forskning. Och detta är då det fina yttre och sen döljer det sig någonting på baksidan. Så något exploderar och så springer de ut på baksidan och rusar ut för fullt. Det är stabilt och stort och välbyggt. Här i Megacity så pågår visning av framtidens boende. Mäklarna de är redo med sina broschyrer och säger välkomna. Och så finns det de mäklare utplacerade lite överallt och kan berätta liksom, titta på utsikten och berätta om funktionen med det här och sådär. Det är ju som en Rubiks kub då, så att de här kan ju då snurras individuellt. De kan vridas 360 grader. Man kan göra nya kombinationer. Man kan ställa in 90 grader och i 45. Jag börjar förstå principen. Det tog ett tag innan du förstod. 14 timmar. Ja. Vilket spännande bygge. Det är så kreativt och det är så krispigt och klart med färgerna. Det är genomtänkt, otroligt avancerat byggt och ni har byggt in en snygg funktion i toppen också. Det jag inte insåg förrän ni precis berättade var att det var några mäklare som försökte sälja det här. Och det känns lite påklistrat måste jag erkänna. Den här skylten säger ju faktiskt inte kom och köp. Men det är en skulptur. Det är faktiskt ett konstverk ni har skapat av Lego. Brickmaster kallar ju det här ett konstverk av Lego. Ja, det kändes jättebra. Det var väl det vi siktade på, att det skulle bli ett konstverk. Och om man tyckte det, då är vi nöjda. Då är vi nöjda. Då känns det bra. Ja. Det här är ett äldre kvarter som liksom har gått ner sig lite. Men då har man då byggt på våningar för de lite mer bemedlade medborgarna. Och fastighetsägaren som då vill komma lite högre upp, han och hans fru bor här uppe. Det är jättetydligt att ni är superavancerade byggare. Jag kan se det på hur ni får fram patinan i den nedre delen och sedan alla lösningarna med buskarna, lösningar som jag inte ens förstår hur ni har fått ihop. Det är mycket häftiga tekniska detaljer här. Vi har byggt ett storstadskvarter där vi har en gammal stationsbyggnad som är centrum i det här kvarteret. Men på andra sidan så börjar det nu komma upp stora skyskrapor. Och vi har den här nya skyskrapan som håller på att byggas, inte riktigt färdig ännu. Och på andra sidan så ser vi där ett gammalt hotell som ska rivas för nästa skyskrapa. Jag älskar personerna i hipsterkvarter. Det ser bara ut som massa olika versioner av Magnus. Vi har faktiskt Magnus stå här. Det är Magnus, ja, eller hur? Magnus. Här är sin lilla kompis Mauri med sig. Vi tänker så här att när Lego Masters kommer till Sverige så ska vi bjuda på det svenskaste. Vi har en envis surgubbe som heter Gunnar. Förstås. Han står här framför sitt tidigare torp. Och Gunnar har ju bott här i den här stan långt innan det var en megacity. Så att han vill gärna bo kvar. Kommunen vill förstås bygga galleria. Motkravet är lite att man måste bo många per kvadratmeter i den här stan. Så att Gunnar har ju förlängt sitt hus. Sen har ju vi byggt in lite små tekniska detaljer i bygget. Som dörren här då, som man öppnar med flaggstången här. Jag skulle vilja ge ett stort beröm för att skapa någonting som är väldigt tydligt och ikoniskt och använt färgerna på ett fantastiskt sätt. Alla de här snygga detaljerna som har gjort, hur ni har fått fram brädorna, hur ni har byggt det här utedasset som håller på att förfalla. Trappan är underbar, den lilla funktionen med dörren är helt meningslös men jag gillar den ändå.
Och den här skorstenen är ju för knasig. Genom att använda hjälmar till att skapa den här rökpuffen. Det är så snyggt. Där uppe är kronan på verket. Bra jobbat. Jag tror vi är jättenöjda över det vi har gjort faktiskt. Jag är supernöjd i alla fall. Ja, men då säger vi så här. Vi är jättenöjda över det vi har byggt och det vi har presterat. Ja, det gör vi. Jag har sett konstnärlig höjd, tekniska genidrag, glädje och arkitektoniska finesser. Men det här gör ju också att konkurrensen blir så mycket hårdare. Bara ett lag kan vinna och bli ägarna av den gyllene biten. Biten som håller er säkra från eliminering. De 2 lag som Magnus tycker varit bäst idag är välkomna fram. Och det första laget som jag skulle vilja be att stiga fram. David och Rickard. Hjärtat börjar slå. Jag förstår att vi skulle kunna ha en chans att vinna den här på riktigt. Och det andra laget som har imponerat på mig idag är Stefan och Mikael. När Magnus säger våra namn, då börjar det ju kännas fysiskt på riktigt. Jag som aldrig har handsvett nästan, det bara forsar. Ja. David och Rickard, ni lyckades fånga upp en svensk klassiker och skapa någonting med en bra historia, finess och humor. Stefan och Mikael, med facit i hand så måste jag säga att det tog mod att fullfölja någonting som var ganska skakigt från början. Med det här modet så skapade ni en helt nytänkande story. Och det lag som går hem med segern idag är... David och Rickard! Jag är så jävla nöjd. Jag är supernöjd också. Och jättenöjd att få jobba med dig. Ja, det blir detsamma. Jättekul här. Tack. Ett uns besvikelse finns ju, men jag tänker att det går fler tåg. Det här sporrar i alla fall mig att satsa ännu hårdare nästa gång. Utan tvekan. Och också att vi är på rätt spår med hur vi tänker redan nu. Ja, men verkligen. Fantastiskt bra jobbat allihopa. Gå hem och vila och ta väl hand om den gyllene biten. Bravo! Nästa vecka i Lego Masters. Utmaningen heter Dela i hälften. Jag dyker ju som Kalle Anka liksom. Är det här en kamera eller en projektor? Det är en projektor. Det är jättesvårt faktiskt. Det går sådär. Det är mycket frustration alltså. Kom igen!